Det är strax före jul. Efter några mörka, slaskiga veckor kommer kylan en natt. Plötsligt har isen på fjärdarna lagt sig. Nu blir det bråttom att komma ut för de som håller på med långfärdsskridsko och isjakt. I Luleå skärgård plogar man upp vägar mellan fastlandet och flera utav öarna. Lasse Ökvist sköter vägen söder om stora farleden in till stan, ut till Junkön. På somrarna fiskar Lasse tillsammans med sin pappa Gunnar, som är 88 år, fortfarande aktiv i fisket. Runt Junkön och öarna i närheten har de ett 20-tal fällor som de vittjar på sik och lax. Så arbetsdagarna blir långa under sommaren. De nya fällorna är byggda på pontoner och pumpas upp i vattnet med luft när man ska vittja. Fällan är dubbel för att skydda fisken ifrån sälarna som river sönder näten och äter upp fisken i de vanliga fällorna och näten. Kommer jag redan? Ja, får vi förstärkning nu? Ja, då en stor förstärkning. Ja. Agnes Karlsson är över 90 år nu och har levt hela sitt liv här ute i skärgården. Det är alltid svårt att kliva, det är det. Men jobbet går bra, det är inkört så det sitter av gammal vana. Jag har varit mer att pojksidan än kvinnosidan. Jag har gillat utearbete och sånt där grovgöra. Kvinnorna har ju fått hjälpa till med kararna i fisk överallt. Men kararna har aldrig hjälpt till med kvinnorna inom hemmet. Och det tycker jag är jättebra nu. De är så behändiga kararna när de står och lagar maten och sköter barna. Och sånt där har ju aldrig de förr gjort. En höst för några år sedan besökte jag Junkön under löjfisket. Under några intensiva veckor leker löjan i fjärdarna. Lasse och Per Ökvist hade fått bra med löja i trålen och nu samlade släkt och vänner för att klämma fram rommen. Den här dagen satt Agnes och klämde löja tillsammans med Martin Ökvist. Martin hade haft ett långt liv som fiskare och säljägare när han gick bort, 82 år gammal. Agnes var 97 och ett halvt när hon gick bort i slutet av januari 2007. Släkt och vänner samlades i Gammelstads kyrka för att säga adjö till henne. Om du skulle vara en sjöfågel, vilken sort skulle du vilja vara? En mås brukar jag säga. För jag brukar likna mig med en mås. Jaha. Jag äter nog vansinnigt för fisk. Jaha. Jo, jag älskar fiske. Ja. Och jag älskar att fiska. Och jag är nöjd om jag bara får lägga ett nät och få några fiskar. Och så i land och koka och äta. Vintern 2007 plogade man en lång isväg och så invigde man Botnialoppet, en drygt 6 mil lång skridskotävling längs kusten mellan Piteå och Luleå. Ett Vasalopp på skridsko. Nu ska vi se, 60,
Och det var den som hade 210 meta. Och Janne 61. Tack så mycket. Så, varsågod. Tack. Då är vi beredda. Ja. Ja. Har du tränat mycket? Nej, det har jag inte gjort. Igår var vi ute och provade. Första gången jag provade med stavar, det var igår. Ja, i snögaroppet. Ja. Så att, ja, men det går säkert bra. Ja, jag gruvar mig. Jaså. Om jag orkar till Sandön, då orkar jag kanske till Trunden och så kanske till Arlhamn. Jaha. Och kanske till Kallax och kanske fram. Det är roligt. Hur går det? Det går bra. Nu är det bara 2 mil kvar. Vatten på isen, flövatten som det heter, på en del ställen gjorde att man fick lov att gå över land vissa sträckor. En del åkte till och med skridskor på landbacken. Men Janne, skulle ni inte åka skridskor? Men det måste ju börja att gå i brötan. Lycka till nu! Efter drygt 3 timmar kom de första åkarna fram till Luleå. Men innan alla var framme hade det gått närmare 6 timmar. Fyrfalt lever för prisarna här. Det lever! Hurra! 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 Vad har vi för nummer där? Vi ska bara se på 61. Det var härligt. Till havs. Ute vid båtvarvet där min koster Måsen ligger på vintern tar Erik Jönsson och hans kompisar fram isjakterna. Det är kallt! Åh, oh, det drar kallt! Det är nog fan 40 grader när det går 100 knut. Så det är noll friktion på den här. Det behöver inte blåsa mycket. Börje Espling har byggt en isjakt av gammal modell. Det är kul! Ja, det är som att segla en båt fast det går fortare. Och sen lutar den ju inte den här utan den sticker bara iväg. Segelbåt börjar ju luta. Och när den här börjar luta så då är det väldigt... Det man har en tiondel sekund på så att antingen hinna släppa skotet eller så tippar man. Ja, perfekt! Jävlar! Klockan 5 en morgon strax efter påsk för några år sedan var jag med om en sak som inte många lulebor har fått se. En renhjord som flyttar från skärgården upp emot Jokkmokk och fjällen. Hösten innan hade det regnat och frusit så renarnas bete blev låst under ett hårt istäcke. Då flyttade samebyn renhjorden ner till Luleå med lastbilar och så tog de ut dem med färja till Sandön i Luleå skärgård där betet var bättre. I 3 månader betade renarna ute i skärgården. En annan sameby samlar in sina renar på Seskarön i Haparanda skärgård för att märka kalvarna och skilja renarna innan de flyttar upp till sommarbeteslandet i Tornedalen. Ja, fint vårväder. Ja, oh, kan man kalla det för fint vårväder. Bara snöstorm. Karl-Erik Gunnare kastar fast en renkalv som ska märkas. Oskar! Hej!
Kai Rundgren arbetar med lite varje. Han är renskötare, fiskare, jägare, snickare och så skjutsar han turister ut i skärgården både på sommaren och vintern. Här till en liten flyttbar by ute på isen. Turismen har blivit en ny näring i kombination med olika andra saker. Staffan Svanberg är naturvårdare, lärare och tillsyningsman ute på Haparanda Sandskär. Här berättar han om skärgården för en grupp som är på studieresa. Här har bedrivits mycket smuggel på grund av att det fanns en gräns och människor har alltid eftersträvat att överskrida och passera gränser, vilket har lett till mycket dramatik, mycket intensiv smuggeljakt. I ett vedeldat militärkök lagar Kai rökt renkött till gästerna. I tillägg till alla andra yrken är han kock också. Man skulle ju kunna tro att Kai är säljägare också. När Karl-Erik Gunnare har letat efter några bortsprungna renar längs kusten blir han kaffesugen och kommer körande till byn ute på isen. Tack, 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 tack. Så, varsågod. Kan alla ha kaffe? Nej, vi dricker inte kaffe. Har du hört att det finns de som menar, forskare, att de allra första människorna här ute i skärgården, det var samer som levde på att jaga säl och fisk och... Jo, det har jag hört och vi har ju hållit på med lite grann släktforskning och vi ser ju det att det kommer upp eftersom isen har smält så har befolkningen flyttat med och kommit upp den här vägen. Holmeslupen är en kopia på en gammal segelskuta. Här är den på väg ut i skärgården med en grupp arkeologer under ledning av professor Noel Broadbent. Professor Broadbent har en teori som om den är sann kommer att ändra stora delar av norra Sveriges historia. Ute på öarna och längs den långa norrländska kusten, ända ifrån Norrbotten och ner till trakten av Gävle, har Noel Broadbent och hans team funnit spåren efter vad han menar är samernas förfäder. Här, vid Hornslandet nära Hudiksvall, har de hittat en boplats med bostäder och troligen en gammal smedja. Några stenar i en ring, två öppningar på sidorna. Det ser inte ut som någonting. Men så här kanske det såg ut när det var i fullt arbete. En medeltidsförening har byggt kopior av en gammal smedja. Det går bra att smida harpunspetsar, knivar och andra redskap av järn som man kunde hitta som myrmalm i området. I skogen vid Bjureklubb söder om Skellefteå hittade Noel Broadbent ett sensationellt fynd som berättade att de här människorna troligen var grupper av samer som levde vid kusten på att jaga säl. För ungefär 1000 år sedan trängdes de undan av andra människor som kom söderifrån med starkare vapen och den kristna kyrkan. All parts of an adult bear had been found, teeth, parts of the skull, the body, the backbones, the legs. They'd been chopped up and the marrow had been extracted. And then they had been buried here. There's only one culture
that does that, and that is the Sami culture. What's fantastic about this bear burial is that it was in one of these huts. There's no question that the hut and the bear burial were contemporary. This is the best indication, the strongest evidence that we have that it was the Sami who had built and lived in these huts. Tanken på samerna här vid Bottenvikens kust för 1000 år sedan fick mig att färdas västerut längs Stora Luleälv, genom skogarna, över fjällen och ut till fjordarna vid den norska kusten. Här lever samerna än idag på jakt, fiske och jordbruk. För 30 år sedan kom jag första gången hit och blev god vän med en av dem, Peder Pedersen i Musken. Han kallas Mikkel Petter. Längs Luleälven ifrån Norge ända ner till Luleå är samerna släkt med varandra, har samma dialekt, samma dräkter, samma folk. Luleå, Luleå, betyder förresten öster på lulesamiska. Luleälven, floden som rinner mot öster. En god fisk att koka. Mikkel Petter ska slakta några får för att få kött och några nya skinn till vintern. Och jag får hjälpa till att hålla fast när han ska slakta. Ja, men nu går det bra. Blodet vispas och blir till blodkorv. Tillbaka i Bottenviken är det full vinter. Isbrytaren Oden får larm om att flera stora malmbåtar har kört fast i isen ute på havet.
Boden kör utan besvär i 14 knop genom den tjocka isen. På somrarna brukar Oden vara ute på vetenskapliga expeditioner till Sydpolen, Nordpolen och Grönland. Styrman på Oden under det här skiftet är Fredrik Beine. Han styr Odens enorma krafter med fingerspetsarna som en joystick på ett dataspel. Propelleraxlarna är grova som trästammar och propellerbladen är 4 meter tvärs över. Nere i maskinrummet dånar 25 000 hästar. Oden letar reda på malmbåtarna som sitter fast ute i isen halvvägs till Finland. Man kör nära in till båtarna och krossar isen och så kan malmbåten fortsätta. I köket på Oden lagar Maria Hermansson middagsmåten. Det här är dagens höjdpunkt. Hur länge har du varit på sjön? Ja, det är väl 11 år eller något. Ja, riktigt. Ja, jag tycker det är jättebra. Perfekt att jobba 4 veckor och ledig 4. Bra. Ja, du. Vad gör ni nu? Nu planerar vi nattens arbeten här. Hur vi vill ha båtarna kommande från Finland till nästa kunder. En av nätterna kommer ett anrop ifrån fartyget Riga Sailor som sitter fast i isen. Oden kör runt och krossar isen på båda sidorna. Backar bara ett par meter inifrån Riga Sailor. På en given signal ger Riga Sailor full fart framåt och samtidigt släpper Oden loss alla 25 000 hästarna. Kraften ifrån Odens propellrar gör att isen spolas bort och en väg bildas framför Riga Sailor. Oden fortsätter i natten mot nästa fartyg som behöver hjälp. Thank you.